låter mest som skrot det här. Tror jag. Vet du vad det är? Och ser du det där? Det ger här en det där siffra. Det ger den ungefär 50-60. Och baserat på siffran så kan jag se om det är värt att gräva eller inte. Så kan jag också höra på det här liksom ljudet den ger, att om det är en bra eller dålig signal. Och eftersom den här signalen är väldigt oklar så lönar det sig inte att gräva. Hur låter ett mynt eller en medalj eller något sånt? No, oftast beror helt på detektorn, men den som jag har så det där, det ger mig en siffra från 80 till 90 ungefär. Och det där, det ger en väldigt hög och klar signal. Okej. Okay. Här har vi en bättre signal här på det där. Är det där med lovan? Här är det med. 66-69, så det är helt okej signal det. Ha? Gissar på att det är en aluminiumbit, det är vad den oftast ger för 60 år, men aldrig kan man veta. Reagerar den på alla metaller? Den reagerar på alla metaller, ja, men på olika sätt oftast. Här någonstans. Kanske någon vantinge som... Så är det en kapsyl. Här är det. Ser ut som en mutter. Det är ofta så att nästan allt man hittar är i skrot. Är det en knapp? Ja, det kan hända.